Ja, med anledning av regeringens höstbudget har vi med oss Eva Löfgren Frisk. Välkommen hit, Eva. Tack. Du är skattejurist. Vad är din spontana reaktion till den här budgeten? Får du mycket frågor? Det mesta i budgeten är ju redan känt, så det har ju kommit en del frågor på det. Men det som de flesta undrar, tror jag, det är om den här budgeten kommer att gå igenom i riksdagen. Är det många som hör av sig då till dig, både anställda och utanför? Ja, många anställda och även kunder i banken hör av sig. Ja, många detaljer har ju varit kända kring den här budgeten. En förändring är den höjda bensinskatten med 57 öre litern. En annan viktig förändring är ju jobbskatteavdraget. Men det du framförallt har koll på är de förändrade reglerna för investeringssparkonto. Har du hunnit läsa på lite där? Ja, man föreslår ju att skatten på investeringssparkonto och kapitalförsäkring ska höjas. Man säger ju att man ska beräkna, när man beräknar kapitalunderlaget, alltså det underlag man beräknar skatten på, det ska höjas med 0,75 procentenheter. Och man kommer att införa ett golv på 1,25%. Så att det kommer ju att bli dyrare att spara i kapitalförsäkring och investeringssparkonto. Mm. Och hur kan det här få konkreta effekter då? Ja, som sparare ska man ju ställa sig den frågan. Kommer jag ha en högre avkastning än den här schablonberäknade? Och är det så att man tror på det, ja, då kan man ju fortfarande ha investeringssparkonto och kapitalförsäkring. Mm. Just det här att spelreglerna ändras, hur brukar sånt emottas? Ja, det är ju jättetråkigt, för här har man ju gått ut och sagt att man vill ha en enkel sparform och man kan ju förvänta sig att den ska fortsätta att gälla. Och så höjer man skatten på det här sättet. Det är ju otroligt tråkigt. Och kommer naturligtvis att påverka många som vill spara investeringssparkonto och kapitalförsäkring. Mm. Man höjer också marginalskatten. Har du hunnit titta någonting på den? Ja, det kommer ju, alltså högre löner kommer ju beskattas med en högre skatt, och det innebär väl att kanske att folk inte vill arbeta lika mycket i framtiden. Man är inte intresserad av att arbeta för att det kostar så mycket i skatt. Mm. Har du hunnit titta något mer? Är det något mer som sticker ut, tycker du? Man föreslår ju också att man ska ta bort avdrag för förvaltningsutgifter. Det kan ju vara värt att känna till att då ska man betala dem i år istället. Pensionsavdraget föreslås ju tas bort helt för personer som inte har pensionsrätt i anställning eller enskild firma. Så vi privatpersoner kommer inte ha något avdrag för pensionsförsäkring. Och då är det jätteviktigt att man ser över det här. Och har man ett sparande i pensionsförsäkring så bör man ju avsluta det. För annars så blir man dubbelbeskattad, och det är ju jättetråkigt. Mm. Av det intryck du har fått hittills då, vad kan du ge för omdöme om den här budgeten? Ja, jag tycker det är väldigt tråkigt att man beskattar sparande hårdare. För att vi borde ju egentligen uppmuntra folk att spara. För det är ju jätteviktigt. Mm. Och underlätta både sparandet och inte ha så hög skatt på det. Mm. Okej, tack så mycket för att du var med oss, Eva. Tack. Och där så lämnar vi investeringssparkontot och skattehöjningarna för ett ögonblick. Mer om budgeten kommer i Studio 12 i vårt nya program Nyhetsrummet klockan 13.30. Och sen senare i Din ekonomi klockan 14.30. På återseende.